Hej allihopa, välkomna tillbaka till en ny julvideo. Ja, idag är det den 7 december. Yes, vi börjar verkligen röra oss mot julafton nu alltså. Det kommer gå jättefort alltså. Ja, så är det. Ja. Och imorgon är det den 8 december. Yes, det är kul. Ja, och här har jag tåg, tomte. Yes, så är det. Yes. Ja. Då så. Det var den här julvideon det. Och nästa julvideo får ni imorgon. Precis som vanligt. Ja. Hej då!